Ibland, man kollar ju på äldre grejer ibland hemma och sådär. Och då är det ju som att han finns med oss ännu. Jag har ju levt väldigt nära med Peter hela tiden. Så att det var ju jättetufft. Oerhört tragisk historia med Peter, väldigt tråkigt. Men vi gick miste om en jävla god kompis framförallt. Men även en duktig skådis. Och sångare. Coming.